Ja, just nu kapnar av stora paddler här av sommarfestivalen så stannar vi sammen med Faro 5. Gusse följdes det framför här idag? Det var ordentligt gott. Jag alltid att Asgården var ordentligt goda och först för vi spelade så står en paddle. Så det var ett ordentligt störst upplevelse och vi halta Jack ordentligt väl. Nu nämnde Orsens värsta och Kjurskal att tid bara växa och jag nästa år så vet det Hövsland och växa att det ska skiljas på rätta maten och Gusse vet nästa vet det ganska Hövsland här och sommarfestivalen. Kan du det? Vet det. Ja, vad ska ta vi till? Kvart är annars samt vi attlanar tja tycker under Faro 5. Vi får att inspelningen kunde inte sända nu. Och så får vi att ja, arbetar på det som vi har just hållit på i och ja, vi det nu var ganska inte några konserter här nu. Till där nog snack fram i förrjun nu men alltså är det kanske också nog snack på den här i utlandet. Alltså vi där finns ju gott respons från olika för exempel en utvärstöj i Hetlandet. Men vi där kör att inte avgöra om vi färra utanlandet eller kan vi göra. Så vi nej, akkurat allt är nog så visst nu så många kommentarer till det, men vi taggar lika som det här nu och vi får lika nöda sommarfestivalen och så för som brukade säga spännande sen i studion och så taggar vi det härifrån. Det är verkligen man siktar rätt i själva. Ja. Till dagens finns ju en manlig artist att sätta ikon för hans alla låtar. Han är Tor Simonsen, han är rappare. Han gör sin egen låt. Och han är ju Lockon, så nu gör man Lockon. Även och manager, manager Johansson så det kommer det. Ja.